Høgni Zachariasen, Lishibari, Chua, UF. Kvart det här för en känsla tillstånd efter vi tar tid av att vara och att han för att kalla alla vid en jöknen och så i efter löte få väntas ner? Jo, ja, det är faktiskt helt fantastiskt, men vi tror alla nu på att vi kämpar för det och fyra sötten som ofta kommer. Så vi tror inte att svälja för det. Personliga to över vi skatter långt och tog och blöst till lyckas som lappar och skämmer att hända distan till mig värre än det manklar och ettla varst och 100% klar att hända distan. Ja, jag var inte med att sitta i och ganska understött rätt. Vi visste att vi är att jag fortsätter när jag nu inte var så vanlig att jag började på olika kajer ut. Så. Det här kan vara att man är sitta i och tar vi understött rätt, men det har varit. Ta er fyrsta 25 minutterna er, ta tidja sitt ikkje særlig aggressiver og litja kanskje nekka lengt at trefa til noen ved at jeg lukka som taktikkeren. Ja, vi atla ikkje leipa fram i alva, så vi duksa som så at hvis vi kajer okkar spel så skulle chansen nok komme, og det var just det som hendte i fyrra lage. Vi hadde flere chanser, vi fikk gått mål, og så satt nage det samme, vi hadde tål til at mål kommer, og det ble vi å trykke på at det, og så lenta så kommer det ennå. Men vi skapte ikke nekka chanser, så hadde nage, det gjør vi ikke, men men så är det förbart. Men kunde vi se att det här det första målet, det var det som gav ordentligt blå på tonen, det var det här målet som sätter tickande igång? Ja, det gör det att man glattar jock när jag kommer ut och satt den här laget. Så jag tror det ordentligt på att David. David börjar mangla ett mål. Så jag måste säga att det är helt, vi skulle framme på målet, tror jag. Om så tar vi en gång mål så skulle vi ta oss ner mål. Det var några löter och satt den här laget hemma ett land att jag kan ska vara lösen dräppna. Släppar vi en krokol och korsdjur och åker så här till det här. Och inte till allt har vi inga färg i allop och tar ganska missbruka en öliga goda chanser. Hej, tog Stadök vunna och tog Lukas som stod alla rinkas till att hitta Stadök bär till? Ja, alltså, om vi kanske inte skapat oss över chanserna, allt att vi får göra någon frysbacka framme så är vi farligare, alltså. På det bara där och det var det som var då, och så nu med den där, nu ska vi ha dagt chanser då vi spelar bra frut, så. Du är nu i stäpafinalen som fullföringar och för fullföringar, kvart matcher är det? Jo, det är det. Ett extra stort lite av det att vi var ju i finalen för några år sedan. I min chatt när vi är med ur GU, men det har lyckats inte köra väldigt bra. Nu hade vi känslan att hävna dator och det hade vi gjort med man här. Och ja, nu stannade vi där i finalen i sommarfestivalen och det har vi höst en stor glädje för det. Och här nattlar vi kör att just när vi vinner. Jag fick att tippa innan för du vet om att Ösli Halda är vid UF. Du tar för allra helst att standa så väl. Kvart är det som tid här var som ger till tid? Det har kunnat vara att parstra åt någon i förskån fotbollten. Bär i stövarkammingen och i landskapingen. Så som stövar ner i lötene. Ja, först och främst halde jag till att vi tar en rundan bröjan här upp som vi kanske inte har haft förr. Det här matchet kanske inte väl om en, två eller åtta andra. Och ofta när jag har ett land och har det som spalt fullt upp med ödrin linje, men jag är väldigt svinkande och där visar vi det, det låter som mer stabiler nu och det är det här som gör utslivet allt. Ja, men Høgni Zachariasen, jag får inte att det här till lucka vid finalplatsen och gå ett nu. Jo, tack.